Tjena allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video på kanalen. Idag så befinner jag mig i Sri Lanka med ingen mindre än min flickvän bakom kameran. Och igår var första gången jag kunde röra på mig efter min operation som jag gjorde för en vecka sedan. Jag har väldigt ont att gå, som ni ser här. Mitt sår blöder fortfarande. Jag har öppet sår i benet. Jag går på jättemycket smärtstillande och har väldigt svårt att röra på mig. Men igår när vi var ute och gick så träffade vi på en familj faktiskt som hade det väldigt tufft ställt. Vi hade lite pengar på oss, typ 80 kronor. Så vi gav dem till familjen och de blev helt överlyckliga för det här. Men det de inte vet är att vi ska åka tillbaka dit idag och överraska dem med leksaker, pengar. Vi ska bara chocka dem lite. För att jag tycker att det är väldigt kul att vara tillbaka. Det tycker min tjej också. Och vi gör det här tillsammans. Vi båda går in med våra pengar i det här. Och försöker göra det vi kan för att göra lite skillnad. Glöm inte, lämna en like på videon. Får vi 5000 likes på den här videon så fortsätter jag med det här konceptet. Tar det till nästa nivå, lägger in ännu mer pengar. Verkligen chockerar folk. Så lämna en like på videon, prenumerera på kanalen och kommentera vad ni vill se för video. Så ses vi. Nej, det var inga outro. Så kör vi igång med dagens video nu direkt. How much is it? 100, yeah. 100 rupees. Can you do 200? Okay. You fine, I am okay. 500? You are fine, I am okay. What? You are fine, I am okay. You can fine, give me no problem. You can do 1000? Okay. 2000? You fine, I am okay. Okay. 2000? You fine, I am okay. Okay, we do 2000. Sure, 3000? You are fine, I am fine, okay. No problem. Okay, we do 3000. Thank you. Thank you, boss. We do this. Have a nice day. Vi håller på och matar lite hundar, eller Frida håller på och matar hundar, jag filmar. Och den här hunden har massa små valpar som är här. De här var faktiskt väldigt gulliga, tugga på lite träd. Är du hungrig lilla hund? Oj vad liten den är. Den är fan lika liten som mitt ben, eller som min fot. Jag behöver leksaker till er. Alltså nej, men de är så söta, jag kommer att filma alltså. Oj jävlar vad gott han tyckte att det var. Shit, han älskar det. Han blir helt knäpp alltså. Stackars de andra, hans brorsor. Men där kommer få... Eller hennes. Hur många som helst. Shit, han var jättehungrig. Han är så hungrig. Hur känns det? Det känns jättebra. Nu befinner vi oss på platsen där den här familjen bor. De bor över tågrälsen. Vilket är lite sjukt för att man måste gå över den här rälsen för att komma in till huset. Om det ens är ett hus, det är typ ett skjul. Eller vad fan, vad tycker du Freja? Alltså jag vet inte, vi har typ inte sett det riktiga huset. Nej. Tror jag. Men alltså jag tycker att det är lite plankor som är ihopbyggda. Och så lite cement på det liksom, och ett tak. Så det är inte världens mest fancy. Så det är därför vi vill göra det vi kan för att hjälpa dem. Och sen så har vi köpt lite leksaker också. Och ritblock, dartspel. Såpbubblor. Ja, typ det. Och det ska vi ge till barnen tänkte vi. Jag tror att det här blir jävligt kul. Här har vi Mr. David, the boss. How are you David? I'm fine sir. Yes, perfect. Thank you sir. What have you done today? You bring some foods for our dogs. Yes. Thank you very much for that. Yes. We are very happy for that. Is it your dogs? No, not my dog. Not dogs. Inside okay. Dogs. Okay, you okay. Know? Alla fall så är det så här att David har en familj. De är tyvärr inte här för att hans mamma behövde åka in till sjukhuset. I'm talking about the hospital. Okay. So sir. Your children's not yeah. Here today. Yeah. But we have some gifts for yes, your children. Sir. Yes. Sir. Thank you very much, sir. So you can give. All this, it's yes. Dart. Yes, yes. Fun yes. Game, you know dart? Yes, sir. Yes. Thank you very much. And then we have for your daughter. Thank you, sir. For your sister's daughter. Thank you, sir. So they can draw. Yes. We have. They can learn something. Yes, no? Of course. Then we have some pencils. When the children come in, good drawing, yes. More happy for you, no? And then here we have some. Soap bubble, you know. Yes, yes. Men den här grabben har varit väldigt trevlig. Han hjälpte oss när vi var här igår för att då hittade vi. Thank you so much. No, it's my pleasure. And then you told me you needed some money. Yes, sir. Yes, brother. From all the way from Sweden. Yes, sir. I alla fall så hjälpte han oss att hitta en taxi. Han gick i typ 20 minuter bara för att hämta en taxi. Sprang alltså. Ja, bara för att hämta en taxi.
Han bjöd oss på te. Jag kommer slänga upp den videon om jag inte redan har gjort det från när vi var här igår. But here we have this little bit of money. Yes, thank you. I hope it helps a little bit. Which... So this is for you. Thanks for the goat. And thanks for no, of his course. Hand and your hand, because this money not coming from tree. This money work. You work and yes, hard course. Earn. For a thank you very much, sir. God of course. Bless. So I gave you 22,000 there. Yes, sir, yes, and sir. Here I have 20,000 more. Thank you very so this much, is sir. For 1 month. Thank you very much, sir. So you can take it. Living with my yes. family. Yes. Take thank care you. Of your family. Thank and you, I hope bro. This helps. Yeah. Nu är vi i Sri Lanka och vi har träffat en liten familj här som vi bara såg igår med två små tjejer och vi gav dem lite pengar och här har vi en av tjejerna, jättegullig. Hello! Och så håller jag en liten kyckling. Hon är jättegullig. Och den här familjen är så trevlig, de bjöd oss på te. De hälsar på, alltså hela deras familj bor här. De bor precis här i vattnet, med ett litet ruckel här. Och den här grabben är pappan. The dad, you the boss? Yes. Yes. My brother, but I'm running from this business. Okej, okay. Cool, cool. Och han har en surfshop. Och vi tänker att vi kanske åker tillbaka hit. You want to say something? Nothing to say, no? Nothing to say, okej. Här är vi i den här lilla byn där de bor. Hello. Spännande. So this is your house. Yes, sir. Okay, beautiful. Is there cats inside? No. I'm good. What? It's small one. You come, nothing happen. I'm a No, I'm too scary. Please trust me. Nothing happen. Come. She takes the camera and go in you with come, you. You come, please. Nothing happen. Come. I can't. Den är så söt, men låt se hur liten den är. Det är en liten kattunge. Oh my god. Okay, I'll put inside. Yes, okay. Don't scared, sir. Yes, very scared. Yeah, animal, you know. Oh, but that is. Yeah, it's smaller. It's very small, but very scary. And where's the chicken? Chicken is somewhere. Chicken, okay. Is there no more cats inside? No, sir. Okay. I hope not. You hope not? You sure not? No cats? No, sir. Okay. Sit, ma'am. Oh, thank you very much. So this is your house? Yes, sir. Shit, det här känns så sjukt att se någons hus. Come. Thank you. My mom is stay here. This is your mom's room? Okay. Yes. I'll sleep from here. You sleep here? Yes. Oh. Put a mattress. Yes. Come, I will show you. Ey, vad sjukt. Det är så varmt här inne också. Put a this mattress. You put this mattress? Okay. Mattress. And then you sleep here? Yes. Oh. And when come in more mosquito, but this time yes. more mosquito, then I'll put a mosquito net. Okay. Yes. Det känns så sjukt. Ja, nej men det är så varmt här inne. Det luktar. This is my kitchen. This is your kitchen? Yes, sir. Okay. Here you make Sri Lankan food? Yes, sir. Curry and rice? Yeah. Yes. Shit, det sitter flugor här. Ja. Det var ju här kycklingarna va? Var det? And the chicken not here? You ate it? No. No. How long have you lived here for? More than my age is 42 years. 42 years? Yes, okay. But before I live in from that village. When okay. Coming, yeah. After that we are coming from here. Okay. Yes. Okay, now okay. From this place 19 years. 19 years yes. Here, okay. Ah. Här är vattnet också. David är en 100 gubbe. You're a... Can you say in Swedish? 100 gubbe. 100 gubbe. Yes. Det här är en riktig 100 gubbar. 100 gubbar. Yes, you're a real 100 gubbe. Nu vill Mr. David att vi ska dricka lite te. Och han håller på att koka te här på sin lilla spis. Det är väldigt varmt här inne. My present. You have present for me? Yes. Why, brother? Yes. So my heart. I'll give you my gift from you. This is a new shirt. Very beautiful. But you need it, brother. It's okay, sir. Leave it. I have. You know? No, you need no, it. No, it's okay, I want to give you this. You know, this is a nice look, you know?
We try it. Yes. Okay, thank you. I can take. Kan vrida på den där. Try it. Off this one. Yeah. Kommer jag bli biten av massa myggor här inne, för att de har gott om myggor och flugor. Vad fan är fett sap alltså. Det här ska jag börja använda. I brought this for 31st night. What? I brought 31st night. First night? Yes, 31st okay. night. You know, 31st yes. night mean the new year type. New year? Yeah, I didn't wear it this. Okay. You want me? I can. Det är lite annorlunda från vad jag brukar ha, men very beautiful. Look very nice, ne? Yeah. Perfect. What do you think? More beautiful. Thumbs up. Okej, det var allt för dagens video. Glöm inte att lämna en like på videon, prenumerera på kanalen och kommentera ifall ni vill se fler videos som den här, så lovar jag att det kommer på kanalen. Thank you so much for taking care of us. When we yes, yeah. Thank you very much for your helping for the dog, for my family and everything. Thank you very, very much, sir. Of course, thank you. God thank please. You. Och glöm inte att kommentera vad för videos ni vill se härifrån i Sri Lanka, så lovar jag att de videoserna som ni vill se kommer komma på kanalen. Nu ska jag och min nya... I like this shirt, brother. Thank you. Nu ska jag och min nya skjorta be oss vidare på nya äventyr. Och så hoppas jag att mitt sår läker så att vi kan hitta på lite saker också. För att det är inte jätteenkelt när jag inte kan gå och har varit sängliggandes under senaste veckan och hitta på content. Det är därför jag inte har lagt ut någonting. Men ja, nu var det ett jävligt långt intro. Vi ses i nästa video. Very many Ruarara Fua Eliott. Eliott. Perfect. Perfect.